var vid jul det var så också. Jag hade ju kanske då var det mindre trevligt. Nej men det gick ju bra men jag hade ju blivit nervös. Oj, hur går det nu? Men jag reste dagen innan julafton dessutom så var det sådär, skulle det hinna komma då? Men oftast går det ju bra här. Så man ser de flesta fall. Ja. Och det har väl med tanke med, jag har rest en del redan ändå så att jag har haft tur med bagaget, det har inte kommit bort och sådär. Det har väl hänt någon gång så länge jag rest med min familj. Sen är det viktigt på vilka flygplatser man landar på. Så landar man vill säga lite på de här skandinaviska, tyska, kanske engelska flygplatser. Då får det ju rätt så bra. Men ju sämre ort man kommer till rent och man säger lite Spanien, Grekland, då kan det försvinna. Och det kan börja kanske ett par timmar igen som lyckas komma inte den tiden. Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä vielä istumaan hetken paikallanne turvavyöt kiinnitettyinä, kunnes merkkivalo on sammutettu. Olettehan varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjen luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Toivomme teidän viihtyneen tällä Finnairin OneWorld-lennolla. Kiitoksia, tervetuloa uudelleen ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Mina damer och herrar, välkomna till Helsingborg. För ännu sluta kvar på era platser med säkerhetsbältena fastspända tills skylten har släppts. Var försiktiga när ni öppnar bagageluckorna så att ingenting faller ut. Vi hoppas att ni har trivts ombord på Finnairs OneWorld-flyg. Tack och välkomna åter. Och jag önskar er en god fortsättning på dagen. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead lockers, as items may fall out. We hope that you have enjoyed this Finnair OneWorld flight. Thank you and goodbye and have a nice day. Cabin crew prepare to gate arrival gate 21. Cabin crew, take your door positions.